Hej allihopa och välkomna till Inderes TV. Jag står här med Stefan Lander, vd på Soltech Energy. Välkommen Stefan. Tack så mycket Lukas. Ni släppte ju nyligen er rapport för det fjärde och avslutande kvartalet. Kan du kort sammanfatta rapporten? Vad är du nöjd med och vad ser du möjligheter till förbättringar? Ja, det var ju ett tufft kvartal. Framförallt jämfört med 2022 då det var en extrem solcellsboom. Så att vi det här kvartalet kunde upprätthålla i princip samma nivå är vi nöjda över. Mm. Självklart, det jag är mindre nöjd med är såklart lönsamheten. Mm. Den är mycket, mycket bättre, men ska bli ännu bättre. Och kursutvecklingen är ju ingen nöjd med. Mm. Så är det ju. Mm. Men i största allmänhet så rullar det på bra, trots omvärldsfaktorer med högre räntor och lägre elpris och så vidare. Så att vi kämpar på. Mm. Och precis, du nämnde det där, höga räntor och omvärldsfaktorer. Vart i verksamheten ser ni tydligast effekt av detta? Det är på privatmarknaden på solenergi. Mm. Där är det. Det var ju en extrem boom som jag sa då förra hösten och våren var bra. Men sen så var ju hösten lite sämre där på efterfrågan. Men batterisidan tog ju tag i det hela. Så att där sålde ju vi och våra kollegor väldigt mycket. Men sen kom ju lite otydliga regler från Skatteverket. De gjorde om lite tolkningar där. Så att då bromsade det in också. Så att det är på privatsidan på konsument som det är tuffast nu. Mm. Och vad skulle du säga ni har för strategi för att navigera i den här situationen? Ja, det gäller att ligga väldigt nära marknaden, lyssna på vad som händer, vara agila, ändra oss. Där var vi väldigt snabba, både vårt solbolag för privatmarknaden i Sverige, Soldax och 365 Zon i Holland är väldigt duktiga på det att ställa om. Så att det är det som gäller helt enkelt. Mm. Och du var inne på det lite innan med lönsamheten och under kvartalet så levererade ni faktiskt ett justerat EBITDA-resultat som var relativt i linje med samma kvartal förra året då. Och kollar man på helåret så levererar ni en förbättrad lönsamhet. Vad skulle du säga de huvudsakliga faktorerna bakom detta? Huvudsaken där det är att vi sedan 18 månader, ungefär 18-20 månader har skiftat om till fokus från då tillväxt till lönsamhet. Och det har ju nu givit effekt, femte kvartalet i rad. Mm. Men såklart, vi växer ju också. Vi växte ju faktiskt från nästan 2 till nästan 3 miljarder under året. Mm. Så att vi har ju fortsatt väldigt stark tillväxt. Men lönsamhet är absolut fokus. Mm. Det är det vi måste leverera. Och om vi kollar lite på kassaflödet. Ni uppvisar ett bättre kassaflöde under kvartalet till följd av bland annat en minskad kapitalbindning. Kan du berätta lite hur du ser på kassaflödet under perioden? Ja, det hänger ihop med. Visar man lönsamhet så blir det ju positiva kassaflöden från verksamheten. Så enkelt är det ju. Sen så har vi jobbat mycket bättre med lager och kundfordringar och sådana saker. Och det skapar ju också ett bättre kassaflöde. Mm. Så att det är de grundläggande nycklarna man kan jobba med. Mm. Och det har vi blivit bättre och bättre på. Mm. Och ska fokusera ännu mer på självklart. Mm. Och sen tänkte vi ska gå in också lite på era nya finansiella mål som ni har presenterat. Ni ska uppnå intäkt om 8 miljarder kronor och EBITDA marginal på 10% till 2028. Kan du utveckla lite kring de finansiella målen och hur ni ska uppnå detta? Ska det ske både organiskt och genom förvärv? Ja, det var ju hösten 2019 som vi satte mål då som vi till 4,7. Mm. Och nu satte vi nya mål då när vi kom upp till 3 miljarder. Att gå från 50 till 3 miljarder på 5 år, det är en stor bedrift. Nu har vi vridit om till lönsamhet också. Och nu ser vi, det är klart det kommer vara tufft, men vi ser en mycket stark marknad framöver. Jag menar, den underliggande viljan och behovet och kraven på att bli mer gröna, både du och jag som konsumenter, myndigheter och företag i hela världen är ju extrem. Så att den här marknaden som vi håller på med inte skulle vara en framtidsmarknad är ju svår att tro. Mm. Samtidigt så vår transformation av våra företag, vi äger ju inte bara sol, vi äger även tak, el och fasadföretag. Där har vi också en stor framgång nu. Att stå på flera ben som jag skriver om i mitt vd-ord. Att inte bara då stå på konsumentsol som många av våra kollegor gör, utan stå på flera ben är en väldigt stark affärslogik just nu. Mm. Där kan jag nämna i kvartalet då så hade till exempel då Takorama i Ljungskile som ju Mikael Johansson och Pierre Salin tog in två sol- och takaffärer för Catena. Mikael Markusson på Anna Lundsdag tog in stora soltak och sedumaffärer. Så att våra takföretag, det var lite tveksamheter från marknaden när vi började köpa dem, men det visar sig verkligen att de har en enorm möjlighet att ta även solaffärer. Mm. Mm. Så att svara på frågan, organiskt ja,
Om vi fortsätter att ligga på, ja, det var 26% på helåret organiskt. Om vi skulle dra ner det till 22%, då blir 3 miljarder 8 på 5 år. Mm. Men ja, det kommer också vara strategiska förvärv. Och det vi tittar på just nu, vi får ju varje vecka förfrågningar. Mm. Men vi är betydligt mer återhållsamma, betydligt mer. Som alla har märkt, vi har inte köpt speciellt många företag, varken 23 eller inget i år då. Mm. Det vi tittar på mer, där det är mycket aktivitet, det är faktiskt Spanien. Mm. Och det är ju en enormt spännande marknad. Mm. Säkert Europas bästa, Tyskland och Spanien är bästa marknaden. Mm. Så skulle vi expandera med förvärv så skulle det inte förvåna mig att det blir i Spanien. Spännande. Och avslutningsvis här då, nu står vi 2 månader in på 2024. Hur ser utsikterna ut här för 2024? Det är ett tufft marknadsklimat och också vilka områden kommer ni prioritera nu under året här? Vi kommer prioritera lönsamhet, absolut. Vi kommer prioritera att satsa på våra befintliga företag. Jag och vår COO Patrik Hane har just rest runt till i princip alla företag, även Holland och Spanien. Och sen vi satte budgeten i höstas så är det inte sämre i alla fall, utan det finns ett visst hopp där ute. Men det är tufft och det går väldigt fort. Mm. Väldigt fort. Jag menar, solmarknaden på konsument dök väldigt snabbt. Sen kom batterimarknaden upp väldigt snabbt och så dök den. Så att det gäller, som jag sa några minuter sedan, att hålla öra på rälsen och verkligen vara med. Mm. Men vi tror att 24 blir ett utmanande år. Men sen ser vi 25, 26, 27, 28 så att det kommer förhoppningsvis bli bättre. Sen kan vi hoppas på räntesänkningar, hoppas på en stabilare omvärld vad gäller alla hemska krig. Men det kan man ju bara hoppas på. Precis, det är inget ni kan påverka. Nej. Tack så hemskt mycket Stefan för att du kom hit. Tack så mycket Lukas.